Mycket här, bro. Ja, jag kan vara mer sen. Är det fritt? Ja, det är fritt idag. Kan plöpa bort. Jag kommer göra din linje, det är någon som siktar. Vänta, jag tror att ni måste ut, kobin måste ut. Det är snitt. Ni måste ner där framme. Ni måste ner, ni är alldeles för högt här. Du ska veva så himla mycket, Thomas. Jag tycker mera. Mera. Nu är det bra. Okej. Nu kör vi. Du måste ner här. Ska vi in igen? Nej, vi. Ja, jag ska börja få i där. Thomas, vi behöver handla. Vänta. Hänger du i laget? Projektledare för rymdingenjörslinjen. Jag har inte en aning. Det här är instrumenten till Get Texas som rymdingenjörslinjen har byggt alla experter på. Även detta ingår i instrumenten. Rexus-hjältarna. Varför Rexus gick fel? Kan vi få ett svar direkt? Var det tejpen? Ännu en gång. Det kommer smälta figoliner över kameran. Ja, om du har det. Fiskeliner var det. Säkert rätt. Det var svårt att komma åt alla. That's correct, thank you.
Titta sig hur mycket den ändrar sig. Efterskott. För- och efterskott. Vi spelade in den i Elvera rummet på centralen. Det var kul att ha också. Separation. Nu har de brunnit färdigt. Plus 50. Så ser man solen då. När är separation då? Det är 2 sekunder. Nu! Plus 1 minut. Separation på 144 sekunder. Skräms inte sådär. Vill du ha separation nu?
Ja, där. Där kommer jag. Ja. Ska du säga hur dess minnen går här? Det är oerhört runt. Du ser här motorn här. Ja, jag ser det. Där. Den wobblar lite där. Ni har ingen diskmin. Nej. Jag tänkte väl, vad fungerar ju inte. Det är ingen microgravity det här. Det är mycket läckert. Just för den här raketen. Ja, visst. Raketen skriver den allting mellan och ser. Vad fränt som fan. Man ser raketen. Ja. Men hur fan blir den här fallskärmen öppna sig då? Det blir intressant. Och den roterar så här mycket. Vad har vi för plus en minut? Nej, nej. Det är lekande på. Two plus two minutes. Här, här. Nu kommer den. Vad har vi för separation? När är fallskärm? På Sirkus Bikon kommer det på 320 meter. Nu börjar vi landa. Vi kommer att svänga loss. Och nu kommer det att svänga på spärren här. Nu kommer det inte på rakt. Sådär. Kom det ut något då? Nej, det kommer inte. Det är inte så. Det går inte genom mål. Ja, men det är fallskärmen. Är det fallskärmen? Nej. Ja. Sista man ser en ren liksom. Så kommer de dosa då. Fem minuter, fyra. Där. Plus 5 minutes. Titta på indikeringarna. Har du någon indikering på sätt? Eller vad säger jag, fallskärm? Six minutes.
Nu sakta han ner. Antennen. Ja, där antennen. Den där satt inte så bra den här antennen. Det är GPS. Ja, men den kanske kommer ut. Där måste du veta att jag tror att den här snurrar. Där är det. Där kom den. Så. Här, nu ser du. Den så. Så. Gud vad bra. Men den tappar track här nu va? Men. Diverse tester och utvärderingar. Satans. Eller något som har gått åt den här så får ni gärna åka. Eller medan